Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och i förra avsnittet så blev ju Annika befordrad till en seriös musiker. Och då ringde herr Bako Young här genast och ville gärna fira det med Annika. Så ja, ni vet ju Annika är, även fast hon tänkte bada sig igen i bubbelpoolen, så åkte hon hit. Och innan jag glömmer det, inte banka med skeden. Det första vi ska göra här, det är, vi kan inte checka in här, men vi kan posta en bild. Vi kunde göra något annat också. Det var någon kamera, jag måste kolla. Photos, take a selfie for Instagram. Det ska vi göra. It's guys night. Jaha, okej. Okay. Vad gör du här då? Men hallå, hallå, han kan ju inte bara gå. Han måste ju liksom, hallå. För det första måste han köpa knark. Vi kan ju börja med att prata lite med honom. Ja, jag kommer ju inte ihåg vad han jobbar med och det gör således inte Annika heller. Så hon kommer ju försöka sälja till honom oavsett. Och sen kollar vi. Vänta förresten, varför är det inget ljud alls? Ja, ni, jag vet inte varför det inte är något ljud i spelet. Varje gång jag startar en inspelning så händer det där. Det är för att jag har bindat en knapp som är F4, som är samma knapp som tar fram det där. Så det är helt och hållet mitt fel. Alltså, by the way, Annika åkte ju hit då i sin lilla bikini. Det var ju lite knasigt. Ja, Bessie gick hem. Vi ska se om han köper lite knark. Så här är det. Sedan jag spelade in förra avsnittet för typ flera dagar sedan så har jag haft spelet igång för att jag inte vill att den här händelsen skulle avbrytas, vilket jag tror att den gör ifall man stänger av spelet. Så. Ja, så jag kan inte stänga av spelet. Men Ida, vad håller du på med? Ska vi gå ut och gå sen? Ja. Ja. Det här ser ju så här jättebra ut. Ja, innan jag blev avbruten av mina egna tankar och diverse. Så just det, jag kunde inte stänga av spelet här för att jag inte ville att det här eventet ska avbrytas. Så att vi får spela färdigt det först. Och sedan. Ja, och när ni tittar på det här avsnittet. Ja, där han köpte knark av oss. Det var bra. Då ska vi fråga honom om vi inte redan vet. Nu kollar vi vad han jobbar med. Han är komiker. Han är helt ofarlig. Just det. När ni tittar på det här avsnittet så är jag troligen inte i Sverige. Utan troligen så är jag ute och reser med mitt jobb. Och det ska bli roligt. Men det är därför också det här är inspelat innan katter och hundar kommer. För att det finns inte en chans att jag skulle kunna få ut det här annars. Vad gjorde hon? Hon bara gick in i väggen här. Det får man inte göra heller. Vad tokigt. Ja, vad ska vi göra här nu då när vi är här? Annika behöver ju stanna tills det här tar slut. Vem är du? Salim. Ja, vi kan hälsa på honom. Det är tydligen guys night. Då får vi väl hälsa på alla männen. Want some A-grade speed? I got you. Varför gav jag barnet en sked? Egentligen. Alltså jag fattar inte. Jag hör verkligen inget ljud alls. Tokigt. Väldigt tokigt. Jag ska bara kolla en sista gång ifall jag kan fixa det. Det kan jag inte. Nej, det går inte. Här kom döden in också. Är vi vän med någon av de här? Nej. Ja, lite kompis med Maureen är vi. Och en annan grej som Annika vill göra det är att hon vill ha 20 vänner. Så att jag tycker att vi ska försöka ordna upp det. Lite skönt i och för sig att det är tyst när det är så mycket folk på skärmen. Jag vet nog att de skulle väsnas. Ja, Annika har tydligen tänkt gå runt här i denna outfit. Väldigt intressant. Undrar om Maureen vill köpa lite, kanske, sälja. Så, ja just det. Annika har ju jättemycket pengar nu. Och direkt när det här är slut, då borde Annika åka till Bessie och ge henne pengar. Och även se om vi behöver fylla på rådet så att vi kan komma någon vart med det här lånet. Men nu är vi i alla fall bara 1% per dag. Och ifall vi kan bli bästa vänner med Bessie, då kan vi ju faktiskt frysa det helt och hållet. Så att det bara går neråt, vilket vore superduper fantastiskt bra. Alltså det här är ju hysteriskt dåligt. Vet ni vad? Jag får göra så här, att jag stänger av spelet i alla fall.
Och sen så återkommer jag förhoppningsvis med ljud. För jag klarar inte av att inte ha någon feedback på vad jag gör alls. Så ses snart. Oj, det här är ju jättekonstigt. Jag stängde av spelet och gick in igen och eventet är fortfarande igång. Det trodde jag inte. Men nu fungerar ljudet. Visst är det bra? Jo, det jag tänkte säga var ju att i förra avsnittet så såg ju inte Annika att Liland och Bessie verkade ju ha både den ena och den andra gnistan bakom husknuten. Men ja, som sagt, hon såg ju inte det. Och kommer hon på det så kanske hon blir ganska sur. Då kanske den här vänskapen med Bessie inte alls går så bra. Bara en tanke sådär. Maureen hade vi sålt till redan, va? Jag tror det. Eller? Nej. Aha, fast nu, det kanske är lite fusk. Men det må vara hänt, säger vi. Då kan vi säkert sälja till den här Bako igen. Han jag sälja till? Ja. Nej, han är nyligen köpt, så det var nog inte fusk. Det var ju skönt att inte jag fuskade. Oj, det där var ju Caitlins spök. Hon bor ju tillsammans med Faith. Hon är inte gift med någon släkting, tror jag. Men det är lite små risky. Tänk om Faith var reda på vad Annika håller på med. För det här var ju typ helt på öppen bar. Ja. Vad vill du? Jaha, hon tänker beställa sig ett par drinkar. Ja, det är klart att hon tänker göra. Oj, vad drinkar hon tänker beställa. Oj, vad smutsig den här baren var. Hoppsan sa liksom. Men kan vi ringa hit Bessie så att inte klockan blir för mycket innan jag glömmer bort allting, ni vet. Vi ringer henne och säger, kom hit, det är värsta festen, det är asbra här. Man kan sälja knark och sådär. Savannah, känner inte vi henne? Vad stod det här nu då? Bessie Trent will be right over. Okej. Okay. Så vi får se. Right over. Where are you, Bessie? Du skulle ju komma precis på en gång. Så var är du? Där kommer hon springande helt lydigt. Nice, nice. Henne ska vi prata med såklart. Och nu är det så här att vi ökade ju lånet med typ såhär, ja, typ såhär 600 någonting. Men här har jag ju det här. Det var ju någonting 60 000 innan och sen ökar vi, ja, 60 900 någonting. Så ökar vi till 61 500. Så att om vi betalar tillbaka mer än 600, då kommer Bessie vara tvungen eller då kommer hon vara tjurig. Och då måste vi göra en otrevlig handling med henne. Så att, ja, det kan vi göra. Nu har vi 6 stycken sådana här påsar kvar. Men vet ni vad, jag tycker att för nu har vi råd med kokain, så då tycker jag vi går över på tyngre grejer. Det kostar mer, men det, ja, vi köper en sån och sen ger vi resten av pengarna till henne. Jag hoppas på en uppdatering som gör att man tjänar mer ju dyrare grejer man säljer också. Jag tror inte att det är så nu, men vi gör ändå så här, bara för att jag är sån som jag är. Tjena, nice att du kunde komma. Bessie. Men, kan ni sluta gå runt varandra? Så, där köpte vi den här nya grejen. Det här är nya stuffet, säger Bessie. Det här, all the kids want this. Alltså, det är synd att den flyger i luften här. Det kan inte hjälpas. Man kan inte få allting. Okej, sen, så då har vi pratat med henne, räknas ju det där som, vänta. Vi måste ju vänta tills pengarna dras. Sure thing, here you go. Grade A candy for adults. Oh shit, vi måste ju fråga henne ifall vi får sälja det också. Annars är det inte så bra. Nu ska vi se, base mental drugs. Och sen går vi in i drug dealing. Vi ska inte sluta sälja en fetamin förrän vi har sålt allt. Så ska vi inquire about selling cocaine. Yes, do that. Man måste ju fråga först, man kan inte bara sätta igång. Tror jag. Nej, det går nog inte. Minsan. Nej. Hej Bessie, får jag sälja det här nya som du tydligen har? Jingle jangle, är det? Hon bara, ja, så länge du köper det av mig först såklart. Bra, bra. Då kan vi sätta igång och göra vår lilla grej. Nu gör jag sådär igen. Först ska vi minska pengarna här. För vi kommer ge henne alla våra pengar, 14 666. Minsan. Inte 14 000, 1400 Johanna. Och då tar vi det här. Eftersom jag inte kan räkna så måste jag ta fram miniräknaren här. Då blir det 60 088 kvar. Och det andra är oförändrat. Så,
ska vi, måste vi bara flytta över pengarna också. Det får inte förflyta någon tid däremellan. Allting kan gå dåligt. Commands, transfer funds, 14 006. Ja, okej, okay, jag säger 14 000, men ni ser ju att jag inte skriver 14 000. 1 466. Så, nu har Annika inga pengar och lånet är lite mindre. Så där, nu är det bara att försöka kränga det här knarket Annika har. Vill de sälja? Alltså, hon kan ju inte försöka sälja till samma person hela tiden. Säg att han är snygg. Han har snygga kläder, säg det. Och så får du sälja average... Nej, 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 nej. Så här gör vi inte alls det. Vet du vad? Vi sparar det där kokainet. Because I have a plan för det. Nej, men vadå? Kan han... Vad är det frågan om? Varför går det inte att sälja amfetamin för? Nej, för vi... Va? I don't know that. Det går tydligen inte. Ja, men det gör ingenting. Vi säljer då. Nej, nu går det inte att sälja alls till någon. Varför är det? Det var konstigt. Ja, ja. Man kan inte få allt här i världen. Jaha, vilka är alla de här människorna? Vem är det här? Savannah. Har du flörtat med henne, Annika? Var är hon? Här borta. Hon kanske vill ha lite. Vänta, stopp och belägg nu. Vilka har vi sålt till? Vi måste ju kolla så inte fuskar här. Vi kom ju hit och sålde till Bako. Och han är ju komiker, så det gör ingenting. Sen sålde vi framför Caitlin. Och vi vet inte vad hon jobbar med. Men strunt i det. Hon har ingen bevis, hon bara tyckte att hon såg någonting. Sen är vi sålt till Savannah, gjorde vi det? Nej, jag bara hälsade på henne. Nej, till Maureen sålde vi. Och hon är underhållare också. Så hon, det var okej. Okay. Ja, men det var ju bara de vi hade sålt till. Sen tänkte jag sälja till den här snuppen, men det gick inte så bra. Nu går det minsann att sälja amfetamin till honom. Okej, okay, gör det. Min sann. Nu har det blivit så här stökigt här också. Så fort det här går bra så kommer jag tycka att Annika kommer på att hon vill åka hem och duscha. För att... Men hur kan det ringa? Hanna Englund would like to come over to buy some speed, okay? Okay. Kom du. Hon har lärt sig att The Grim Reaper, vad heter den? Ja, den där. Att döden är materialistisk. Var det hon som skulle komma över eller? Nej. Riverspök, det är ju Faiths son. Så han är ju tämligen ohängd. Det kan man se här. Här är Hanna. Ja, nu ska vi fixa till lite. Det är bara för att jag blir liksom lite så här trött av att folk inte har hår. För att jag har råkat ta bort hår som jag hade tankat förut. Hon är jätteljushårig. Så brukar jag bara göra så här. Så sätter jag henne till jätteljushårig. Så, nu har hon inte bytt hårfärg, men hon har nu mera en frisyr. Tack. Jag undrar hur länge Leland står ut med att Annika är borta så här hela tiden. Hon är ju aldrig hemma och han får hela tiden vara hemma ensam med barnen. Precis så här, ja. Vad tokigt det blev nu. Jag tror att han förr eller senare kommer få nog och... ja, vem vet när det är. What? Really? Eventet pågår fortfarande, jag trodde den här gången, nu är det definitivt över. Men Annika är ju ganska så trött nu igen. Så att det blir ganska lagom att gå hem alldeles strax. Det är tur att vi har betalat till Bessie i alla fall. Trött. Hon skulle ju sälja. Vem är det här? Ja, jag tror att hon blir lite så här, ja men jag säljer till vem som helst nu. Peter Holmgren. Hans hår borde vi också fixa, men nu orkar jag inte göra så där en gång till för att som ni märkte så hoppar ju allting omkring. Tänker du göra något eller? Jaha, spelet skulle gifta en massa personer. Hej hej, vill du köpa? Nej, han ville inte köpa, men vi försökte ändå så därför så måste vi fråga vad han jobbar med om vi inte redan vet det. Det vet vi inte, nej. Så det ska vi fråga. Ask about career... Men då är det polis på något sätt, eller? Nej, han är bara ond. Evil. Ja, det här går inte så jättebra, men... Vi ska sälja det där också. Annika har lärt sig att Peter är oanställd. Inte oanställd. Vadå, Hanna vägen? Hon vill ju komma över och köpa, men hon... Jag bytte hår på henne och så försvann hon. Det var lite otaktiskt av mig. Det var det när hon var så långt borta. Men hon är väl här någonstans? Eller... Hallå, var är Hanna?
Här är hon ju. Hon kom ju hit enkom för att köpa, så det ska hon få göra också. Annika är ju inte så här jätteförsiktig nu. Och hon borde inte göra det framför Rivers spök, men hon har redan gjort det för, framför den andra spökpersonen. Och kanske om man säljer till honom att han... Fast han är också ung. Ung vuxen. Jag vet inte vad som är mest taktiskt nu. Varför visar den så här att jag säljer till mig själv? Jag vet inte vem jag säljer till. Men... Vem sålde hon till? Var det han kanske? Ja, det var det nog. Så Hanna vill också ha lite godis. Jajamensan, det vill hon. Vad jobbar hon med? Det här är ju faktiskt helt så här hysteriskt. Så jag antar att vi redan sålde till henne. Ja, det räknas som att vi redan har sålt till henne i alla fall. Fast han, oj då. Max St. Patrick. Alltså han är ju så här stor mogul. Han är inte polis, men... Hon kanske skulle ta och pallra sig härifrån nu, Annika. Men du måste ta reda på vad han har gjort. Hon är inte anställd heller. Värst var många arbetslösa som köper knark då. Annika far hem nu i alla fall. För att det här börjar bli lite så här. Man vet aldrig vem som har sett henne. Och ja, bäst avlägsna sig. Det är lite fort. Som sagt så har jag tagit bort regeln för att dra pengar för att resa. Bara för det blev så jobbigt. Tills någon gör en mod eller något annat sätt att... implementerade i spelet så struntar jag i det. Hon kan tydligen göra en prank call. Vad intressant. Let's do that. Vem ska hon? Oh. Är Philip en polis? Tror du inte har sålt till honom då? Så, varför blir det så här? Jag tycker det här är spoiligt. Okej, okay. Vi busar ringa till Philip. Och sen ville jag att Annika och Lilan skulle ha det lite mysigt här i. Faktiskt. Nu är det någon som har lärt sig att tänka. Oj, både Otilia och Ophelia har lärt sig att tänka. Thinking skill helps toddlers from fewer tantrums. And be more capable of taking care of themselves. It reduces defiance and helps to solve needs. Thinking skill is improved by being curious or by playing with flashcards, nesting blocks or the tablet. Så, hur kan vi få Liland att hoppa in här då? Liland, kom. Kommer han av sig själv alltså? Eller? Nej, det gjorde han inte. Han tänkte att han skulle diska. Vi ska inte sälja till honom, då blir han skitsur. Oh, kan man ta så här? Take selfie with Liland manually. Okej, vi gör det. Let's do that. Va? Sure, clues. Nej, det gick tydligen inte så bra. Oj, har ni sett det här förut eller? Annika kraschar som vanligt. Vad är klockan egentligen? Klockan är faktiskt 1 på natten. Vet ni vad? Jag tror att Leland, han är otroligt trött på att hon kommer hem så här. Och bara är så himla trött. Och allting. Så han kommer skälla på henne. Kommer han göra efter noter. För att hon beter sig inte som en god fru. Eller vad ska man säga? Hon beter sig inte som en fru överhuvudtaget. Hon typ far ju runt som ett yrväder. Jaha, nu tänkte hon bara gå och lägga sig. Det tänkte inte jag att hon skulle tänka. Nej. Okej. Jag får väl styra Liland lite grann ibland, okej? Argue about parenting, för han tycker inte att hon sköter sig. Min son. Men så här är det. Varje gång hon kommer hem så här sent så blir det 3 stycken elaka grejer. Och blir de tillräckligt sura så då blir det nog divorce faktiskt. Annika skiter i honom. Hon bara, du då? Du måste ju också skärpa ihop dig. Och han bara, nej. Alltså, Annika, du har fel. Ingen diskar här och det är förskräckligt. Mamma, ja. Jag tänkte gå dit redan nu. Jag vill bara sitta i vagnen och ta en promenad med dig. Okej, men jag kommer om 5 minuter kanske. Nej, jag vill göra det nu. Men jag ska avsluta först. Nu tappade jag bort var jag var någonstans. Jag som tänkte att hon skulle ha lite mysigt. Men sen så kom jag på att Lilan kommer inte vilja det. Och en annan grej som han är jättesur över det är att hon bryr sig mer om sitt jobb än om barnen. Och han vill ju ha fler barn. Men det funkar ju inte. Så som det är. Och Annika vill inte ha fler barn. Så hon är ju typ skitsur. Jag tänker inte alls. Nej! They are not happy together. Alltså, nej. Det fungerar inte bra. Men Annika tänker så här att vad ska man göra åt den här karln? Han lyssnar ju inte ens.
Så hon kommer, jag vet inte vad den där gör, give the cold shoulder. Ja, så hon bara, jag struntar i dig nu. Jag vill inte hålla på och bråka med dig någon mer. Det här är så onödigt och dumt. Jag är trött förresten. Och jag vill ha en drink. Så hon kommer göra sig en drink. Eller ta en öl. Och sen så tänker hon gå och lägga sig. Och så skiter hon in att stackars lilla Nicole gråter ju. Mutte, nutte. Här står Ottilia och Nicole i korridoren. Vad gör de för något? Mm. Kolla vad gulliga ungar de har. Och Annika bara, struntar jag i. Tänker dricka den här. Så. Jag hoppas det där var en ny dricka. Som hon hade precis gjort. Och inte någon gammal som hade stått där sedan länge. Vem vet. Oj då, nu blir det ju oreda i sovrummet. Men somliga Annika är väldigt trötta. Och kommer inte bry sig om det. Så att jag tror Annika går faktiskt bara och lägger sig. Det är väldigt oansvarigt av Annika. Och jag har svårt att göra henne, alltså styra henne till att göra det här. För jag bara, nej men det är, man måste städa upp här, man måste fixa här. Men Annika, hon är inte så ansvarig av sig. Hon bara, det här var lite jobbigt. Jag visste inte att min mamma hade så här jobbigt. Men tänk, Annikas mamma hade ju 8 ungar att tänka på. Ja, i olika åldrar i och för sig. Men nu är ju alla de här barnen här. När fyller du alla år egentligen? Vänta, då ska vi fylla år i nästa avsnitt tror jag. Annika, jajamän, Annika och Liland fyller 30 år i nästa avsnitt. Då blir de typ vuxna. Så vi får väl se hur det går, för att i nästa avsnitt så planerar jag. Jag får inte spela in några avsnitt nu. Förrän katter och hundar har kommit ut. Och då får vi se hur vi kan få in en liten hund i familjen. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det så bra. Hejdå! Kom!